Jens Liljestrand, kulturjournalist på Expressen, har kommit fram till att han har haft fel. Och han säger att han möter anklagelser om att det är först nu när våldet och dödandet börjar blöda in i medelklassen som skjutningar tas på allvar av sådana som han, alltså kulturvänstern och PK-eliten. Och han menar att den anklagelsen är fullt rimlig. Ja, det var intressant att han sa det. Ja. Så ni får berätta lite mer om hans självrannsakan. Ska vi förlåta honom? Ja, precis. Ja, nej, men jag kan inte låta bli att vara lite skadeglad är jag inte, men jag kan konstatera, om vi kan få in en bild på det här kanske, att 2019, nu kommer inte den bilden. Jag skrev i alla fall en artikel om Jens Liljestrand 2019 redan, där jag skrev då, där har vi den, titta på bloggen Det goda samhället. 7 juni, så det är nästan exakt 4 år sedan då, Rickard Sörmar, Jens Liljestrands skadeglädje över den svenska kulturens utsatthet är bara värd vårt förakt, skrev jag. Och sen skrev jag i slutet av artikeln, Liljestrands text är en skam för Sverige, det är en skam för den svenske mannen, men den är framförallt en skam för honom själv. Det var bra sagt av mig, tycker jag. Det var jättebra. Och det handlade om att han hade varit i Småland och haft en föreläsning om Ville Moberg då, författaren som han har skrivit en biografi om. Och så hade tåget varit inställt, så han skulle från, om det var någonstans, jag kommer inte ihåg vilken ort någonstans i mitten av Småland, så skulle han ta sig upp till Linköping. Och då fanns det ingen taxi där någonstans i den här lilla orten i Småland. Och då ondgjorde han sig över det här sega, gamla svenska samhället, där man inte ens kan få fram en taxi en söndagkväll för att köra en kulturjournalist de där 20 milen upp till Linköping. Men på den lokala pizzerian så fanns det någon Mohammed som ställde upp och körde honom för 600 kronor upp till Linköping plus bensin och tillbaka. Och det här var tecken på att Sverige förändras och det är bra. Nu ska det gamla, dumma, sega Sverige bort och det nya Sverige, och det går inte att förändra. Och han var så hånfull mot den här svenska landsbygden där man aldrig åker taxi 20 mil en söndagkväll. Taxichaufförerna, de ligger hemma och vilar för att de ska köra upp barn till skolan och så vidare. Och vad heter det där? Färdtjänst nästa dag. Och det var så hånfullt så att jag skrev den här ganska nedlåtande artikeln om honom. Och jag har gjort många inslag här på Riks om hur svenska kulturjournalister har skämt ut sig fullständigt inför historien. Alltså inte bara det att de inte har sett nödvändigheten av att vi ska ta hand om oss själva, att vi har en moralisk rätt att ta hand om oss själva, att vi ska försvara våra egna barn, vår egen kultur. De har hånat de som har stått upp för det, för att de tror att de har så rätt och att de är så belästa. De är bara korkade. Enögda, i alla fall på den här punkten. De ska skriva om litteratur och konst. Politik har de visat att de inte förstår. Ja, vissa påstår ju att det inte finns någon svensk kultur också. Ja, och det exakt, är ju visst. Ännu värre, skulle jag säga. Nej, men det... Och då har man alltså intellektuella kulturjournalister som har arbetat med litteratur som inte fattar det, att bara för att någonting som en kultur är så subtilt, för det är inte så lätt att peka exakt på vad är svensk kultur. Det är ingen som kan säga det. Ingen kan det. Det betyder inte att det inte finns. Eller att det inte har en betydelse. Mm. Eller att det inte är någonting viktigt för oss. Eller att inte svensk kultur inte har ett egenvärde. Det finns bara i Sverige. Sverige är ett land av 195 länder i jorden, på jorden. Och så har de här människorna då, som har liksom som arbete att förvalta den här svenska kulturen, till viss del i alla fall, suttit och hånat den. Och det är samma kritik mot Svenska Akademin. De borde avgå allihop. De sitter där som parasiter och utnyttjar att Gustav III en gång för länge sedan i sin patriotiska, nationalistiska anda skapade en akademi som skulle vårda vår svenska kultur och vårt svenska språk. Idag vägrar de uttala sig om invandringen. Så nej, det är inget folkutbyte. Jag har haft en del korrespondens med personer där, jag tänker inte nämna vilka. De är parasiter. De ska skämmas. De ska göra som Liljestrand. De ska erkänna att de haft fel. Men tror du att just, ja, men vi säger till exempel Svenska Akademin vägrar uttala sig för att nu har de insett att de har haft fel? Och nu att det har gått för långt? Och, det är en bra fråga, och det gäller ju de här kulturjournalisterna också. Har de vetat hela tiden om att de hade fel fast de inte har vågat och så vidare? Jag tror faktiskt inte det. De har inte fattat att de har haft fel. Jag tror faktiskt det. Sen är det ju olika individer. Sen så är det också det här grupptänkandet då, att man vågar inte. För det finns de journalister som har tänkt annorlunda och som ibland också har antytt det. Men de har ju varit försiktiga för att de vill behålla sina jobb. Ja, men så är det.
Vi andra, vi jobbar ju här på riksdag, så att vi vågar säga precis vad vi tänker. Så ni som vågar säga vad ni tycker och verkligen håller med oss, då kan man ju, man kan söka sig hit i så fall. Ja, precis. Men nu sitter vi redan här, så ja, att, glöm bort det. Men, ja, det är ju positivt, ja, att höra det här i alla fall, men vi får se vad han har att komma med framöver. Ja, det blir ju mycket debatt nu liksom, naturligtvis, för det är ju det här man har väntat på, att kulturjournalister och även andra personer framstår att de ska börja erkänna att de har haft fel. På sätt och vis är det ju en modig artikel. Det är faktiskt att kunna erkänna att man har haft fel. Ja, han ska ju ha stort eloge för det, ja, i alla fall. Så där kan jag då 4 år efteråt med första artikeln säga, bra att du erkänner. Mm. Mm. Ja, verkligen. Bättre sent än aldrig. Och vad som behövs nu, det är att alla de här bildade kulturjournalisterna och kulturmänniskorna och de som jobbar i svenska kulturlivet, alltså folkmusik och så, de är liksom helt bortom all räddning nästan. De behöver utbildning. De behöver få veta varför är det rätt och rimligt att ett litet land, en liten kultur som den svenska, tar hand om sig själv och sätter gränser för hur många som ska få komma hit och göra om vårt land till någonting annat. De förstår inte varför det är rätt och rimligt att sätta de gränserna. De behöver få veta det. Och det är ju extra viktigt när det är ett litet land. Exakt. När jag var i Finland och pratade med några där så har de ju sagt till exempel att just vi säger finska språket, det är ju, det är så få som pratar finska språket för att det är en liten nation, så det är viktigt att vårda det. Precis som med svenska, det är 10 miljoner människor, ska man jämföra med, ja, och nu är det 8, ja precis. Ska man jämföra det med andra större länder, ja, vi säger Polen, där är ju bara i Polen så bor det ungefär 35 miljoner. Ja, det är skillnad. Det är stor skillnad. Ja, så är det någon som ska verkligen försvara och bevara svensk kultur och svenska språket, så är det Sverige och svenskar. Ja, exakt. Mm. Det har vi sagt på Riks sen vi började och vi har haft rätt. Mm. Och Jens Liljestrand och alla hans kollegor på Dagens Nyheters kulturredaktion, på Expressens kulturredaktion, på Svenska Dagbladets kulturredaktion, de har haft fel. Mm. Vi är bättre än vad de är. Ja, och det har ju varit diskussioner att man inte ska dra några billiga politiska poäng här. Men det är ju svårt att inte säga att vi har haft rätt. Ja, men det, den diskussion som kommer nu, det, man ska inte, vi ska liksom inte ta några billiga poäng på de här skjutningarna. Det är ju helt absurt. Om man har haft liksom det som har varit Sveriges viktigaste politiska fråga i 10 år, då, om då de som hade fel plötsligt inser att de hade fel, ska de då kunna komma och kunna säga att man, nu är det inte politik längre. Nej, nej. Nu är det nationell samling. Precis. Mm. Men vi kan tala om för er, Karin Pettersson på Aftonbladet som skrev det där och alla andra, att vi kommer göra politiska poäng av det här.